tänkte ju vi att vi skulle kunna tipsa om den här tävlingen. Mm. Rocka sockartävlingen, musiktävlingen som finns. För att trycka igång den så ska vi visa lite. Nu startar Rocka sockorna musiktävlingen. Drömmer du om att spela in en låt? Vill du vara med och hylla olikheter? Men då är det här tävlingen för dig. Människor är som strumpor. Olika. Det är precis vad vår Rocka sockorna-sång handlar om. Låten lanserades i år av Svenska Downföreningen i samband med Världsdagen för Downs syndrom 21/3 och blev snabbt en stor succé. Nu har du chansen att göra din egen tolkning av låten. Reglerna är enkla. Utgå från originallåten och gör din egen version. Hip-hop, rock, country, pop, soul, ja vilken genre som helst. Tävlingen är ett samarbete mellan Svenska Downföreningen och Studieförbundet Vuxenskolan och är öppen för alla som vill delta. Har du inget band? Så starta ett. Dra med lilla syster eller storebror, grannen eller mormor eller varför inte rocka loss helt solo. Ditt lokala SV-kontor kan säkert hjälpa dig komma igång. Skicka din ljudfil eller en enkel inspelning med till exempel mobilkamera till rockasockorna@svenskadownföreningen.se. Senast den 17 december vill vi ha ditt bidrag. Du hittar originalsången och all information du behöver på rockasockorna.se. På sajten finns även tävlingens fullständiga villkor. Genom att du skickar in ditt bidrag godkänner du villkoren. Men vem vinner? Ja, det bestämmer vår kompetenta jury. Juryn består av Emma Sandanam som har skrivit Rocka sockorna-låten, Rasmus Wallin, Klara Lyning, Sabina Dumba och Pamodou Badji. Finns det då något fint pris i den här tävlingen? Ja, men självklart. Vinnaren av tävlingen får spela in vinnarlåten i professionell studio, spela in en musikvideo och uppträda live på den stora Rocka sockorna-festen på Världskulturmuseet i Göteborg den 18 mars 2018. Så kom igen nu, rocka sockorna med oss. Gå in på rockasockorna.se för att få veta mer. Coolt, va? Ja. Hörde du, var du lite sugen att vara med? Ja. Är du det? Ja. Ja, vi får se. Och om vi är frisk och orkar och sånt. Visst? Ja. Men. Mm. Vi kan ju försöka uppmana fler att vara med och göra låtar. Ja. Visst? Det skulle vara roligt om det blev massa olika rocka sockar låtar. Ja. Ja.